Vad gör du? Jag gör ingenting, fan vad de vinglar. Nej, jag, nej, fan. Ja. Åh, oh, nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Jag puttar in den lillkungen, sa han. Nej, nej. Jaha. Ska jag aldrig ha skjuts in eller? Vad var det? Grabbar. Men jag slickar en stolpe med min helikopter. Facebook ringde. What the fuck? Det ligger en helikopter lik bredvid dig. Jävlar. Volvo. Jaha. 245. När kom du? Jag hade inte completat det här innan. Nej, det hade jag. Jag ska fan ta det här. Vals. Ja. Jag tar det här. Åh, oh, kolla här. Vi tar de här två. Vad gör ni? Vi ska hämta flygplan. Det finns ett till. Vi står rätt utanför. Det kommer polisen här. Vi står rätt här. Albin, det kommer en polisbil. Ja, jag ska försöka öppna här. Jag ska försöka sticka. Vi kör. Är du med nu, Robban? Nu sticker vi. Ja, här. Nej, lyft bort! How could this happen to me? Så jävla dålig! Så jävla dålig! Kan man hoppa fallfram ner härifrån? Nej, jag tror jag kommer dö. Jag kommer störta! Alltså, herregud, vad håller vi på med? Robban dog. Japp, jag hoppar ner från den där hangaren och dog. Jaha, och där landar du, ja. Tror ni jag kan volta med den här, eller? Nej, volta? Det gör man med en bil. Nej, men loopa då. Loop. Low. Nej, hörni, jag failar. Vi tappar höjd. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Oh! Jo, jag dödade dig. Jag dödade dig. Var vi poliserna då, va? Ja, men de var ju efter oss. Nej, inte nu mer, för jag blev dödade. Ja, vi dödade varandra. Vi mötte varandra i varsitt jävla sådär fint bra liksom. Åh, grabbar! Sightseeing! Ta bussen, nu kör vi. Jag åker med. Kan man sitta i bak? I den här? Det känns fan inte som det. Till. Robban får komma och testa. Jobben. Okej, var är ni? Vi är här. I sjöva. Här kommer vi. Hopp in. Ja, vänta. Om det går. Kommer du in nu? Vad hoppar man in då? Ja, fuck. Yeah. Sitter här bak. Du typ fucking spåna in. Jag sitter här i första position. Stanna. Vart ska du? Jag tror inte du kan hoppa in där. Nej. Det måste vara fullt. Mm. Du är redan Robban för att sitta där bak. Vi kan inte se henne någonting. Ja, men hej och välkomna till Sightseeing i Los Santos. Och idag så åker vi buss ifrån flygplatsen ut mot Sandy Shores. Och det är tyvärr gangsterligan som är med på sightseeingen idag, så det kan bli lite farlig. Kör. Kan tyvärr bränka finger. Byta poliserna åt oss. Ja, gör det. Välkommen till hur man mutar poliser med Robban. Plocka upp din telefon. Ring Lester. Ring en person som heter Lester och be honom ta bort din efterlysningsnivå. Shit!
Ut med dig. Hur fan orkar den flytta en lastbil? Jag vet inte. Fast vi hade en jävla fart. Sådana bilar är asbra att rifta med. De här menar du? De här är asbra. Kolla här bara. Kolla bara. Jävlar. Asbra gick typ. Bästa riftingbilarna. Det är någon dålig som kör här. Ja! Kör! Fan vad den är tung. Shit! Alltså vad fan? Kom igen, sluta komma! Oh, kom igen! Flyg den orkar upp. Knappt lyfta den. Flyg upp! Nej, det sitter på fästet nu där, men... Alltså... Vi tappar bort polisen. Fan vad hyggt. Ja, undra hur. Alltså det här är verkligen frågan. De bör ju se den här helikoptern bära på den här. Hur tappar man bort en helikopter som lyfter en sightseeing buss? Jag punterar den här däcken på... Nu. Nu. Shit. Jag har en kross. Jag med. Båda har kross. Nej! Nej! Jävla... Nej! A few moments later. Nej! Kraschant nu. Det var riktigt jävla nära. Kom, jag får lösa problemet. Undrar om jag har fallskärm. Kom igen, chansa. Och jag chansar. Och jag har en. Och Nej. Ja. Så rosigt för mig. Vilket jag krasch. Vet du vad jag gjorde, Albin? Nej. När vi var i tunneln så kastade jag såna proximity mines.